Hej och välkomna till Moderaternas livesändning här på Facebook. Idag befinner vi oss faktiskt ganska högt upp över Växjö. Och mitt namn är Mikael Johansson. Jag är första namnet på Moderaternas regionlista. Med mig har jag Katarina Brännström. Som är första namn på riksdagslistan, den moderata i Kronoberg. Precis, precis. Vi tänkte prata lite kort om dagens nyhet, nämligen regeringens vårbudget. Den har ju släppts idag och Katarina, du som sitter i riksdagen, har du några kommentarer kring den släppta budgetförslaget eller budgeten? Ja, man måste ju säga att det är ju en märklig budget med tanke på att vi har haft en sån otrolig högkonjunktur. En global, ska vi säga. Det är inte bara för Sverige det går bra. Det går bra över hela jordklotet. Så är det några miljoner som ska duttas hit och dit i den här vårbudgeten. Några månader före valet. Det känns inte ens seriöst tycker jag när man lägger en sån budget. Nej, nej. Vad är det för sådana här små duttar de gör egentligen? Ja, sjukvården ska ha något. Äldreomsorgen ska få något och det är liksom ja, lite så här det man tror man kan köpa röster med. Men i princip kan ju vi säga att det är fyra förlorade år. Det här skulle man ju ha gjort i början på mandatperioden. Men den här regeringen, de har alltså satsat mer på subventioner till byggherrar och på höjda barnbidrag än vad man har gjort för att satsa på sjukvården, äldreomsorgen eller infrastruktur eller någonting annat område där det krävs väldigt mycket pengar. Man har sjabblat bort en högkonjunktur och det sägs ju också att vi har inte haft en finansminister som har sparat så lite pengar sedan 70-talet i en högkonjunktur. Vilket gör att vi kommer inte ens att vara rustade när det kommer gå ner. Vilket det gör alltid efter en högkonjunktur. Det kan vara nästa år eller om 2 år. Man kan ju säga som så att vi pratar lite om att dutta lite pengar. Så här, vi fick ett exempel på, det kan ju låta väldigt mycket att man ger 400 miljoner för att korta köerna till sommaren i sjukvården. För mig känns det nästan som ett slag i ansiktet på de som under hela året kämpar och jobbar för att få tag på personal. Det är ju där vårt problem är i sjukvården. Ja. Det är ju att hitta personal. Hjälper det inte att vi ger några miljoner till Region Kronoberg för att hitta människor som vi ändå inte hittar? Nej, det är helt rätt. Alltså, vi ser ju hur köerna har fördubblats i sjukvården. Vi ser att till BUP till exempel så är det tredubblade köer. Vi ser att cancerpatienter får inte lov i tid. Och allt detta lovade Löfven innan valet 2014 att det skulle fixas. Alltså det är väldigt mycket löften som inte har blivit utställt. Trots en sån högkonjunktur och trots 60 miljarder i höjda skatter. Man undrar ju hur det skulle ha gått om det hade varit en lågkonjunktur. Ja, ja. Men vi är ju lite så, Katarina, att vi tycker ju egentligen inte om att gnälla. Vi tycker ju egentligen bättre om att prata om den moderata politiken. Och om vi då tittar på vårat budgetförslag istället, den så kallade skuggbudgeten. Kan du säga något om de satsningar som vi vill göra? Ja, men vi satsar just på det som jag nyss nämnde. Mycket mer pengar till cancervården. Man ska få vård i tid. Att vänta i veckor när man har fått ett cancerbesked, det är förödande. Och det gäller ju att agera snabbt. Förlossningsvården som är under djup kris i stort sett i hela Sverige, där man har lagt ner BB på ett par ställen runt om. Där satsar vi också. Man ska vara trygg som förälder när man väntar barn. Det är ju inte klokt att i ett välfärdsland som Sverige att en sån basal sak som BB inte fungerar därför att vi inte har tillräckligt med personal. Och det blir köer, säkert sommartid när det är semestrar. Vi lägger pengar i vården, det som är nära människor. Och sen säger vi en hel del annat också, men det kommer vi presentera om 14 dagar. Så man kan väl sammanfatta läget som att vi hoppas verkligen innerligt att vi får chansen att styra Sverige efter höstens val. För vi har betydligt bättre och större satsningar på de områden som verkligen behöver satsas på. Ja, och man ska inte tro på det som Susanna nu säger, att man kan inte sänka skatten. Vi visade under 8 år med alliansen hur det kom in mer pengar till statskassan när det lönade sig mer att arbeta. När undersköterskan fick 500 kronor mer, då tog hon ett extra pass och jobba. Därför att hon inte fick lägga allting i skatt. Så att vi kommer ha minst lika mycket pengar i statskassan som den här regeringen skulle haft om de vinner valet. Om de orden så tackar vi för visat intresse och önskar er en fortsatt trevlig måndag.